Detta är åsiktstext i form av en debattartikel. Åsikterna är skribentens egna och inte Nyheter 24s. Jimmy Åkesson, Sverigedemokraternas partiledare, sa i gårdagens partiledardebatt följande: därför måste man ställa frågan varför det är så svårt för de här människorna att få jobb. Det är för att de inte är svenskar, de passar inte in i Sverige. Senare i debatten säger Jimmy att de måste få hjälp bli mer svenska. Det är ett sorgligt förhållningssätt av Jimmy Åkesson som jag tar kraftigt avstånd ifrån. Att visa förståelse för att icke-svenskar inte släpps in på våra arbetsplatser är nonsens och inget som kan eller får accepteras. Jag och mina HR-kollegor kommer att fortsätta att arbeta för arbetsplatser som är fria från diskriminering och kränkningar. Vi kommer att arbeta för att fokusera på kompetens och vad varje person kan bidra med istället för att diskriminera bort någon bland annat på grund av födelseland, kön eller sexuell tillhörighet. Det handlar aldrig om att någon måste bli mer svensk. För mig är det en självklarhet att inte diskriminera, mobba eller kränka någon på grund av kön, härkomst, tro, funktionsförmåga eller annan grund. Det hör inte hemma i vårt samhälle, inte på våra arbetsplatser, inte i våra skolor, inte någonstans. Jimmy Åkessons uttalande är provocerande och djupt beklagligt. Jaghade hoppet sett vi efter. Att företag och organisationer har stora utmaningar med kompetensförsörjning och matchning är inget som är främmande för någon. Men att tro svenskhetsgraden hos varje individ som är in på arbetsmarknaden är det som avgör om individen efterfrågas av företagen som letar yrkeskompetens är naivt, okunnigt och fördomsfullt. Samtidigt som jag känner mig provocerad och frustrerad över den här typen av uttalanden känner jag glädje, stolthet och hopp över att jag leder en av Sveriges viktigaste branschföreningar som står för öppenhet, kunskap och tillit som ledstjärna på våra arbetsplatser. Manne Diddevar, generalsekreterare för Sveriges HR-förening.